Jag heter Mattias och jag kommer från Norberg. Jag är 23 år och jobbar som brandman och beteendeterapeut. Jag skulle beskriva mig som en väldigt social och lugn person, fast väldigt mycket humor och glöd i sig också. Utseendemässigt så är jag väldigt nöjd, alltså jag är väldigt nöjd med min kropp överlag. Jag kanske är hård ut på utsidan, men egentligen så är jag en nallebjörn. Jag tror att tjejerna tycker om min utstrålning som jag ger. I mitt senaste förhållande så var det till en början jättebra. Och sen så var vi alldeles för lika, så att våra dåliga sidor krockade med varandra. Nu vill jag ha en tjej som kompletterar mig. Jag har lätt för att bli förälskad, tycker jag. Men att just bli kär, att släppa det till nästa nivå, det har jag väldigt svårt för.